Ja du, storebrorsan. 60 år. Grattis. Igen. Jag höll ju tal till dig när du slutade vara våran chef. Och då hade jag tre punkter. Kommer du ihåg vad de tre var? Den första var i varje fall att du spred tyngd och stjärnglans på din arbetsplats. Tyngden kan man väl säga lite dubbelbottnad kanske, men det gällde ju naturligtvis ingenting annat. Det var ju naturligtvis din stora och din breda och din djupa kunskap som jag faktiskt får ta del utav vid alla våra fantastiska luncher. Sen var det stjärnglansen, och det var ju då när du var i riksdagen och fick berätta om, ja, vad det nu var för någonting. Men du berättade ju någonting i riksdagen. Det fick vi också höra om vid dina luncher, så att den stjärnglans, tyngden av stjärnglans. Sen var det ju värme och medmänsklighet. Och det var ju genom ditt förhållningssätt och ditt sätt att vara, ditt älskvärda sätt att vara. Och sen var det glädje och skratt som var genom ditt humör. Och de där tre punkterna, det var ju från oss som då har fått förmånen eller som har fått slava under dig i din roll som chef. Men jag tycker att det var bra grejer som jag kom på då utifrån hur vi var som din arbetsgrupp. Men den beskrev dig, jag kände mig nöjd med den. Men nu är det ju från mig den här hälsningen ska vara. Från mig till dig. Och det ska vara mina upplevelser. Och då blev det ju som svårt då i jämförelse med arbetsgruppen. Nej, det blev det inte. Det blev det inte alls inte, utan det är sådär att jag har fantastiskt mycket positivt att säga om dig. Men jag tänker ändå att jag ska välja ut några saker. Du har ju ändå vi började ju samma år, 2006, och du har ju nästan från början sagt att du har varit min storebror, och alla skämt åt sidan så har du faktiskt blivit lite som en storebror för mig. Och du har varit en bra storebror. Du har varit en storebror som man har kunnat komma till och man har kunnat få kloka råd, bra svar på de frågor som jag har haft. Jag sen har blivit verbalt åtgången efteråt i olika sammanhang. Det är väl sånt som man får ta helt enkelt när man har en storebror. Det hör ju till att få sig en liten käftsmäll nu och då. Men den delen är ju å andra sidan en annan sak som jag uppskattar otroligt mycket med dig. Det är att vi har haft otroligt roligt tillsammans. Jag nämnde de här luncherna då vi sitter och gafflar om allt möjligt, men det är bara ett utav alla tillfällen när vi har suttit och haft jätteskoj tillsammans och pratat om än det ena och än det andra. Så att ha roligt tillsammans, det har jag verkligen haft förmånen att få ha med dig. Sen har jag den sista grejen, och det har jag slagits av gång efter gång efter gång. Och du är ju verkligen ett socialt mästerverk. Du har ju någon fantastisk grej, så att du i alla lägen, du har en härlig förmåga att hamna i centrum på ett väldigt positivt sätt, och du har en enorm förmåga att slingra dig ur de allra tuffaste situationer, när du har hoppat ut någon groda eller någonting, ja, men du löser ju allting, så man är helt förbluffad över hur fantastisk du är. Och vi har gjort många resor ihop, där jag både har fått ta del utav ja, men den här sociala sidan hos dig, för du är verkligen fantastisk. Och många av de resor vi gjorde tillsammans, där vi hade väldigt mycket att göra ihop, det har ju varit det här i Belgien med Antwerpen, där vi har haft mycket tid tillsammans och där vi har suttit och pratat om allt möjligt. Och det är såna här minnen som jag kommer att bära med mig länge framöver. Så
den här sociala genen det också som du har, den har också gjort att när man har varit ute och rest med dig så har det faktiskt känts väldigt tryggt. Vad än man ska fara och göra så har jag haft med dig med mig, så vet jag att ja, men det här kommer att lösa sig. Vad än vi hamnar i för någonting så har jag tänkt att det här är inga problem, det här kommer du att lösa. Om jag nu skulle skita någon gång, eller skita, inte skita någon gång utan skita till det någon gång. Sen den sista då, så nu sa jag att det var, den förra var den sista, men det är inte, jag har en sak till. Och det är ju sport och musik. Och jag förstår ju att det här är ett väldigt känsligt ämne för dig. För alla ni som tittar på det här, ni ser ju förmodligen Janne som den magiska sportmänniskan och den... Ja, men den eviga, alltså han som kan all musik i hela världen. Och då kan ju vara bra för er att veta då att lillebror spöar storebror så det står härliga till. Jag har 2 år på raken vunnit den tävling vi har att vara bäst på att kunna fotboll. Jag spöade Janne i sångpop så att han la av. Han har börjat spela med någon... Men det gäller någonting från New York som man inte har fattat, en sån här robot som man spelar mot. Men det är för att trösta sig själv lite grann, förstår jag, att få vinna lite grann. Men den här sista grejen, det tycker jag det är ju så det ska vara att ha en lillebror. Det ska vara någon som är och jäklas och retas med en. Så att, nu förstår jag att Janne redan börjar liksom bortförklara allt det här nu då, men det får ni ju ta då. Men sport och musik, Janne, det får du väl helt enkelt komma igen till. När du har lärt dig det och när du kan. Men för att avsluta det hela så ska jag bara vilja säga en riktig skål på din 60-årsdag. Och hoppas ni får det jäkligt trevligt nere i Grekland. Ha det bra!